idag sitter vi på Rinde, en varm julidag tillsammans med Jan-Olof Schill. Vi ska prata om enkäten som vi har skickat ut till de politiska partierna. Första frågan i enkäten handlar ju om att prioritera hållbar utveckling högre än befolkningstillväxten, och det har ni svarat att ni gör. Ja, det är befolkningstillväxt är ingen prioritet i sig. Däremot så finns det ett antal orsaker varför befolkningen i Vaxholm ändå kommer att växa. Och det är ju bland annat för att vi ska kunna åstadkomma ett hållbart samhälle i Vaxholm. Det handlar om att förbättra reningstekniken som gör att vi måste bygga kommunala VA-system i stora omvandlingsområden med mycket glesbebyggelse. Det blir väldigt kostsamt och det blir väldigt höga taxor om det inte samtidigt kommer till människor i mera tätbebyggda områden. Vilken typ av bostäder behövs det i så fall? Ja, om vi talar om det här med ett socialt hållbart samhälle så är ju Vaxholm extremt. Vi har ju nu i 20 år haft en politik som har varit helt inriktad på att minska antalet hyresbostäder och omvandla dem till bostadsrätter. Och all ny planering har varit med inriktning mot bostadsrätt och äganderätt. Och det betyder att vi har en extremt låg andel hyresbostäder i kommunen, vilket får många dåliga sociala konsekvenser. Svårt att rekrytera personal till kommunala servicearbeten. Handel har svårt också att få personal. För att det är jobbigt att resa till Vaxholm och jobba här, för om man ska göra det någon längre tid. Och de har inte möjlighet att köpa bostäder i Vaxholm. Det syns också på den demografiska fördelningen i Vaxholm. Det är en stor svacka i... Precis, åldrarna 20, 25 till 35 saknas nästan i Vaxholm. Men då behövs det byggas på vissa ställen i alla fall då? Ja, ska vi kunna klara att bygga några hyresbostäder måste vi hitta några områden där det kan vara acceptabelt att göra en lite tätare bebyggelse. Samtidigt som vi är väldigt måna om att varje ny bebyggelse ska innehålla flera bostadsformer. Vi ska inte ha den här typen av segregerade bostadsområden där det bara är en upplåtelseform. Fråga två handlar om att försöka påverka Fastighetsverket att sluta med kalhyggesbruk på Bogesundslandet genom att kommunen ensidigt skulle sluta med kalhyggen på egen mark. Det är Vindö som är den största kommunägda skogsmarken idag. Och här har de inte ens gjort någon ansats att vårda den marken ännu. Och där har vi ju då möjlighet att direkt säga ifrån att vi ska inte ha några kalhyggen på den marken. Och inte på någon kommunalägd mark. Det finns ingen anledning på de små skogsfastigheter som kommunen har tillgång till. Så att, som jag har sagt, det här är ju en symbolhandling. Ja. Cykelfrämjande åtgärder. Ja. Då har vi en cykelbana här. Ja, Rinde är ju begåvat med en rätt bra gång- och cykelväg från färjeläget och fram till det som kallas Rinde centrum. Därefter är det en lucka i en direkt avsatt cykelväg mellan där och bort mot Oskar Fredriksborg. Men det är ju på gång det arbetet. Så att på Rinde är ju ganska väl försett på det här sättet. Eller kommer att vara i alla fall ganska snart. Resare är ju en stor lucka där på mellan Ytterby och Överby där det saknas hälften av gång- och cykelvägen. Och det är högprioriterat att få fram den snarast möjligt. Sen har vi den här frågan om klimatmål. Ja. Största frågan är väl hur man formulerar lokala klimatmål så att det finns information att mäta effekterna. Precis. Fråga 5 handlar om återvinningsmöjligheter. Ja. Återvinningscentral och stationer. Ja. Om vi börjar med det här med återvinningscentral så är det ju ett sorgeämne i Vaxholm. Därför att det är en alldeles för liten plats för att göra en ordentlig återvinningscentral. Det leder ju till att en del fraktioner går inte att lämna i Vaxholm, utan man hänvisas till Hagby eller Brännbacken i Åkersberga. Och det är inte bra.
Nu kommer det att ske en modernisering och upprustning av den här återvinningscentralen närmast året. Det finns investeringar som är planerade och ska sättas igång. Men det är egentligen bara för att det ska fungera smidigare. Alla som har besökt det här stället vet ju hur krångligt det är. Men det löser inte det stora problemet att man ska kunna lämna allt som man behöver lämna i Vaxholm. Och jag ser ingen annan lösning på det än att vi hittar ett stort landområde lämpligt lokaliserat i Vaxholm där man kan bygga en riktig återvinningscentral. Och det är helt omöjligt inom de befintliga bebyggda öarna som jag ser det. Så att där har vi ju då vårt projekt som vi lanserade redan 1988. Att vi måste se området längs 274 mellan Bullerholmen och Ladvik som ett framtida utvecklingsområde för Vaxholm. Trots att det finns mycket naturvärden och så där så är det ändå den enda möjligheten vi har att kunna lokalisera den här typen av verksamheter. Bland annat. Förutom det behov vi kommer att ha för bostadsbebyggande i framtiden. Nästa fråga handlar om spillvatten och där har du tagit stopp med Käppala. Det är fortfarande huvudspåret för oss att vi ska få igenom det här avtalet med Käppala. För att det känns ändå onödigt att bygga ett nytt stort jättemodernt reningsverk bara för Österåker och Vaxholm. När det finns kapacitet i regionen att ta hand om det. Vi går till fråga 7 och frågan om trafikmiljön och riskerna med farliga transporter. Ja, det är antagligen väldigt svårt för kommunen att göra någonting åt det där innan trafikinfrastrukturen i länet har förändrats ganska kraftigt. Man pratar om att det där kanske skulle kunna lösas med Förbifart Stockholm. Men det återstår att se om man släpper ner farligt gods i tunnlarna där. Många tunnlar. Kommunen har ju en väldigt viktig roll när det gäller färjelägena. Man måste ha detaljplaner för att kunna bygga fler färjelägen. Det gäller ju framförallt här på Rindösidan på Vaxholmsleden. Där krävs det ett färjeläge till och det är förutsättningen för att det ska kunna gå att trafikera leden med 3 färjor. Planarbetet påbörjades ju 2015 och innehöll en massa komplicerande faktorer som bostadsbebyggelse i kulturmiljökänsligt område och allt möjligt sånt. Och den där planeringen den gick helt i stå efter ett programsamrådsmöte tror jag som man hade med Rindöborna. Mm. Sen lades den åt sidan och alla resurser gick åt till Norrbergsprojektet tror jag.